kära Julia. Min vackra älskarinna. Mina dagar går långsamt. Och mina känslor blir starkare. Det går knappt en sekund utan att jag... tänker på att få krama dig. Gör det ont i hjärtat? Krama dig hårt. Älska med dig. Få visa dig elden som brinner i min bröstkorg. Jag gjorde det. Du är mitt allt. Jag kan inte vänta mer. Visste du min sockerbit? Att jag inte kunde sluta tänka på dig på hela dagen. Jag visste inte att du var min mamma. Jag kunde inte se alla. Alla skrattade och hade roligt. Allt kommer att ordna sig. Kommer det bli stort? Jag har redan gjort en lista över mina bästa kompisar. Mamma, snälla, kan jag få 100 från affären? Kommer du hoppa? Jag lovar att ta hand om dem varje dag. Säkert. Du lider. Du är så sorgsen. Kiss och bajs i din säng. Det vore ju jätteäckligt. Jag väntar. Hora. Mitt svar. Hej, mami. Min sockerbit. Leksaker i mitt rum. Skulle du vilja visa mig några? Visst, kom.